Vi har lite att leta, inte helt oväntat. Bra! Fart! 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 Du skriker, vänta när jag ska slå, för att du ser att jag troligtvis antingen kommer illa mig, missa bollen eller träffa någon. Hej och välkommen till dagens vlogg. Idag är vi på Stockholms golfklubb och vi ska ha lite match. Så det kommer vara jag och Pontus mot Alfred och Olle i en bästboll match. Så att ja, det blir nog rätt enkelt. Där kommer vi stöka av fort. Häng på! Det är så där det ska se ut. Det här kommer gå så jävla bra idag det här. Ja, men jag är lite spänd faktiskt. Det ska bli intressant det här. Alfred får ju en del slag och har faktiskt både blandat och gett redan på ranchen. Men jag tror ändå det blir nog en hel del intressanta upplevelser där ute. Vi står på ettans tee. Diskuterade lite vilken tee vi ska spela ifrån. Och jag insåg ganska snabbt att om vi går fram på gul så slipper vi de här bollarna som smäller i blåten och studsar tillbaks i fasaden här, för det kan vara en tråkig start. Så vi börjar från gul, men sen kanske vi kliver bak någon, vi får se. Du och Pontus spelar på noll slag. Mm. Jag fick spela på 6 slag. Mm. Och dig satt vi på 24 slag. Mm. Så nu har vi sagt det, så nu vet kameran om det också, att det är det som är reglerna. Mm. Du märker. Där tar jag. Ja, där ligger du. Ja. Ja, det är ju bra den där. Det duger gött. Var det där? Ja. Nice. Snyggt. Ja. Nu räcker det bara. Bra. Den släpper inte. Det är det. Den är kvar. Men på riktigt. Den är lång. Nej. Den måste ju vara asbra ju. Är den bra? Den där är svinbra. Ja, han är så... Oh. Såja! Jävla kung! Men nu, vänta, måste bara kolla nu. Så att Alfred, den är faktiskt för att dela överhuvudtaget. Den är för att dela. Du behöver inte fundera på jobbigt någonting läge. Än att det är synviktigt. Mycket jävla. Ja, hål 1. Inte helt oväntat. Pontus gjorde birdie. Jag missade min precis. Alfred slog 2 grymma slag. 2 putt par, så vi delade. Men det här känns bra. Alex är helt under isen, så det är jag och Alfred mot Pontus. Alex är bara med och som bakgrund. Out here, not many have heard of Bill Frolick, but alter ego T-Bone Dooley is a household name. I've practiced enough to become extremely lucky. Nej, men jag tror att precis när jag slog så blåste det till som fan, som satt mig helt ur balans. Vart landade du? Ja, men
bort, ner. Vad sa du? Det är rätt sjukt, jag har aldrig sett det förut. På papperskorgen. Det är ju så jävla bra. Här har vi den. Jävla grupp från bollen. Syns ju till och med dimples i plåten. Syntes det igång. Ja, men det var en klassisk grej. Han la upp sig jävligt smart. För att nu har han ett schysst liksom, inspelsmöjlighet. Soptunna. Bollbyte. Nej, det la jag inte. Men greenen är precis höger om det yttersta trädet, ja, egentligen. Just det. Så slår du en bra drive så tycker jag du ska slå den över det. Över yttersta trädet. Ja, men spoon kan du nästa. Du kan slå den på den linjen också. Det är en femma. Finns det några speciella soptunnor man ska se upp med på det här? Nej, det är mest vindrutan på er golfbil faktiskt. Så den där jäveln kommer i rupa nu. Kan bli nekad. Det är bra, det är bra, men. Gör. Alex, nej, nej, nej. Tredje höga drån i rad. Den här, det är billigast du kan köpa. AliExpress. 10 kronor. Ja, det är 80 cm. Vad fan är det här? Tack! Baka in en liten spelare. Det är tråkigt det där. Jag fick en liten lektion här av Olle att man skulle hugga som när man hugger ved. Och det har jag gjort innan, men det gick ändå inte. Ja, där är det på den där brorsan. Det är lite kvar i fall. Ja, det var bra han. Han ligga. Det är kött kvar på benen. Nej, jag har ingen koll. Vi kan dra tillsammans. Vart ska vi? Ja. Femmans tio. Ett upp. Så är det. Jag bara står här. Jag vet knappt vad det står. Nej, men det är golf. Golf spelar vi på. Ja, just vi spelar golf. Nej, men jag blir lätt så jävla uppslukad i. Jag glömmer allting bara. Alltså, jag det är bra. Precis där jag vill ha det. Ja, det är så. Fokus. Ska inte tänka på någonting annat. Ja, bra. Berätta vad det står. Ett upp. Ett upp till oss. Bengtsson är på tio. 250 meter. Hus vänster bakom. Höger. Så kort är det enda alternativet och det kan han inte slå. Så att, återigen, det är Pontus mot mig och Alfred. Känns ju skit. Alltså, nej men det är väl ingenting att ljuga om. Jag menar, det är ju, just nu känns det ju totalt onödigt.
och 2 timmar bil för att uppleva det här. Men det kanske inte ändrar sig. Hoppas det. Jag tror det finns ju förbättringspotential, det finns det ju. Vi är på hål 7. Vad säger klockan? 7. Par 4. Par! Alltså, vad fan är det där? Älskar. Nu hoppar hjärtat tillbaka inte... till höger. Måste filma den här torven också. Måste filma vart den här torven är på väg. Längre upp till höger. Jag vet inte om jag kommer hitta den här. Lugn baksving. Åh, vad fint! Är du säker på att det är det? Nej, det är min. Ta det lugnt, vi inte för snabbt. Va? Håll på. Det är bara band, eller? Ja. Hon leder ju. Och det är så vackert. Ja, det är fan vad tråkigt. Virvigt. Men ni två upp nu då. Sätt den nu. Nio hål spelade. Jag har precis fått i min första birdie för dagen. Alfred är svår att ändra på, men han börjar lära sig lite. Och Alex sprattlar, men det är liksom det är inget att bry sig om. Så att, det är fortsatt Pontus mot mig och Alfred. Och där slog Pontus en bra spon på 10. Så det här kan bli tufft. Men jag tror på Alfred. Jag tror att han kommer skärpa till sig. Och Alex kommer kanske hoppa i Edsviken på 14. Så att, ja, vi lär väl höra nu om det smäller. Vad händer här? Här händer jävligt mycket faktiskt. Alex har pumpat en out och så en bort här. Alfred slog sitt fjärde slag fortfarande kort om fairway. Nu har vi femte. Det är par 5, men det finns lite att jobba på här. Ja, alltså det som händer nu, det är att det går åt helvete för mig. Men det går ganska bra för vårt lag. Det är det som är grejen. Vad är din boll någonstans? Ja, den är i fickan. Jag plockar upp den. Fas. Nej. Fan vad tråkigt. Ja. Tycker du det? Ja. Men nu vändningen börjar, Alex. Så ja. Fan vad riktigt. För 3, alltså birdie 4.
om den här går i, då är vi lika totalt i matchen. Men, lite recap nu då. Vi har spelat 17 år. Ja, det har vi. Och hur står det nu? Nej, men nu är vi ju lika då, inför sista. Ja, som sig bör. Som sig bör. Ja. Nu är det, och det är hemskt. Jag har slutat bry mig om min egen score också. Jag håller inte ut, jag skiter i det här nu. Jag lägger allt mitt hopp i Olle. Allt. Ja, det är inte mycket hopp. Det är inte mycket hopp att få heller. Nej, det är men det känns. Ja. Nej, men nu är det ju, nu får vi se. Må bästa lag vinna. Verkligen. Det kommer ju bevis, men. Okej, är det? Ja. Oj! Den är mitt i 17 fairway. Den här ligger bra alltså. Bra drag. Jag tar en P-boll. Bra Olle. Nej jävlar. Framåt. Den här var ätena. Det var ju nära. Det hade ju kunnat vara det. Nej, men då så. Då blir jag då. Nu har det varit nog med djungelsafari. Det är nog nu. Ja, jag känner att jag min energi för alltså spara här vildmark. Det är jättebra för mig där. Jag åker till Kornmål. Kan jag spela på. Det är så jävla solid. Då var vi klar med spelet. Det gick ju inte som jag hade hoppats. Men jag tror att avslutningen talar för sig själv. Det vart ju en bra dag ändå. Så att ja, vi får se vad vi hittar på nästa gång. Kör du den, Pontus? Redan.